Lisa Lindströms stora lycka, förändringen i livet med nya kärleken, verkligen varit. Det har varit många stora förändringar i Lisa Lindströms liv de senaste åren. Hon har fått en dotter, gått igenom en skilsmässa och mött kärleken på nytt. Nu berättar hon om stödet från nya pojkvännen Gustav. Den sprudlande stjärnan Lisa Lindström slog igenom med dunder och brak i SVT:s Dansbandskampen 2010. Sedan dess har hon blivit en stor favorit bland svenska folket och synts till i flera olika program genom åren. Hon har medverkat i allt från Stjärnornas stjärna, Det stora racet, Kompani Svan, samt program som Go kväll, Bingolotto och Dobido. År 2013 medverkade hon också i Körslaget och kammade hem den eftertraktade vinsten. Men det är inte den enda vinsten. 2016 var hon en av de tävlande i Let's Dance och blev inte bara en stor tittarfavorit. Även denna gång tävlade hon sig till en vinst. Lisa Lindström om skilsmässan. Men även om karriären blomstrat de senaste åren så har Elisas privatliv varit åt det mer turbulenta hållet. Har gått igenom en ganska stor kris med separation och allt sådant. Det har varit en pandemi och jag har fått barn. Så det är många bitar som har förändrat hela livet, berättar hon för Nöjeslivet. Ja, det var i februari 2021 som dansbandsstjärnan Elisa berättade att hon och maken Markus Fryken valt att gå skilda vägar. Livet blir inte alltid som man tänkt sig. Jag och Markus ska gå skilda vägar. Det är såklart en stor sorg och en omtumlande tid för oss. Framöver ska vi göra allt för att vara det bästa teamet för vår Irma. Vi ber om att få vara i lugn och ro i detta och ber vänligt, men bestämt om att inte behöva lämna fler kommentarer. All kärlek, skrev hon då i ett inlägg på Instagram. Tiden efter skilsmässan var tung, men sedan dess har flera pusselbitar fallit på plats. Det har även varit andra bitar som förändrat livet, sådant som kommer med att man blir äldre och kommer in i en ny fas. Jag har förändrats mycket i hur jag ser på mig själv och världen, har börjat landa i den nya formen av mig själv, den värsta tiden är bakom mig. Lisa Lindströms besked med kärleken Gustav. Under sommaren 2022 fann Elisa kärleken på nytt. Denna gång i barndomskompisen Gustav. Gustav och Elisa hade ett band ihop på högstadiet och fann varandra. Vi är lite i chock över att det kunde kännas så här. Då var vi väldigt bra vänner, men det var tydligt att det bara var det. Gustav var min bästa killkompis och vi har alltid haft en fin kontakt, sa hon till Amelia. För Nöjeslivet berättar hon om lyckan och stödet från sin nya partner. Det känns jättefint. Mitt i allt när man går igenom en stor förändring så kom han. Jag är så tacksam över att han känner mig sedan jag var yngre, redan innan jag blev en artist och en mer offentlig person. Det har verkligen varit en trygghet för mig i all annan förändring att vi kände varandra sedan innan, säger hon till Nöjeslivet.